34 år nio, som är Sarhar. Vi har timlön och antal timmar, timlön kvällstid, antal timmar kvällstid, och jag glömde en sak. Jag ska bara infoga en. Så. Så här blev konstiga nu. Okej, timlön, antal timmar. Timmar. Kvällstid. Därför den annan bestämmelse där ju. Så. En annan bestämmelse där. Det här är lönerapport till exempel. Månadsrapport. Så kommer det sådana. Timlön. Antal timmar. Timlön på kvällen. Den annan. Det är dyrare naturligtvis. Därför att det är på kvällen. Så är det. Vad är frågan? Jag ser inte frågan. Ursäkta mig bara. Hur mycket tjänar Pelle om han jobbar 45 timmar dagtid och 23 timmar kvällstid under en månad? Så vi ska skriva här 45 timmar och 23 timmar under en månad. Vad ska vi göra? Det ska vara den multiplicera med, oj förlåt, den. Sen addera med den. Multiplicera med den. Det skulle vara 6885. Vill ni prata om pengar här? Vad ni kan göra. Start där. Och sen klicka på kommatecken där. Aj, förlåt. Jo. Där här. Och kanske det räcker inte. Det händer sådana när det räcker inte. Jo. Start igen. Vi tar en till. Så. Då pratar vi om pengar. Eller start igen. Så kan ni titta här. Det finns Sverige. Så skriver man kronor till och med. Okej. Okay. Och mer. Fråga. Hur ser formen i B5? Hur ser formen i B5? Där är formen i B5. Det betyder att vi har timlen. Multiplicerar med hur många timmar är den. Sen timlen igen på kvällen. Multiplicerar med hur många timmar igen där. Jag skulle få bort den här allting här som jag har gjort här. Därför att det handlar inte om pengar allihopa. Så det är bara den här som handlar om pengar. Så man kan skriva där. Start där. Så. Och det här handlar också om pengar. Så kan man skriva. Där. Det är lite också. Så. Alla de som handlar om pengar. Kan man skriva kronor i dem. De som är ett antal timmar så att ni ser skillnaden sen. Så kan ni skriva på det här sättet. Varför det? Därför att ibland kan man ha 45,5 istället. Eller 45,2. Därför är det bara. Ja. Inte heltid. Heltimme om man säger så. Sino då. Skriv in texttal och formler i ett kalkylblad och beräkna månadslönen. Ändra timlönen och antal timmar i kalkylbladet och beräkna den nya lönen. Och det kan vi väl, till exempel som jag sa, 45,2. Så blir det där. Och här är det 27,2 igen. Så blir det. Eller nya lönen, det beror på. Okej? Okay? Det är den som är bra med det. Kalkylbladet eller Excel, att man kan ändra utan att ändra formen, så man ser direkt. Det är därför att det använder man ofta med sådana stora företag. Räknar man det, så att den kan räkna direkt.